Jag vill att du föreställer dig livet som en båt ute på öppet hav. Ibland har man bra väder och ibland stormar det och då åker båten hit och dit av vågorna. Och man kan bli väldigt yr om man är i en sån situation och bli sjösjuk. Vi människor, vi upplever livet många gånger på det här sättet. Det finns uppgångar och nedgångar, dalar och höjder. Men Bibeln talar om en trygghet som vi kan finna i Kristus. Och det talas om själens ankare. Vi letar efter trygga punkter i våra liv. Vi letar efter saker och ting som kan ge oss stabilitet och trygghet. Och kanske hittar vi det varaktigt i pengar, i karriärsbygge, i relationer. Och det är sant, detta kan ge oss trygghet, men det kan lika lätt tas ifrån oss. Därför talar Bibeln om i Hebreerbrevet kapitel 6 och vers 19 om ett hopp som vi har i Kristus. Det står så här att detta hopp har vi som ett tryggt och säkert själens ankare som når innanför förhänget. I Gamla testamentet så verkade Gud och han bodde i ett tempel. Och det fanns en plats där som hette det allra heligaste som var innanför förhänget. Det var ett stort draperi som skilde det heliga från det allra heligaste. Och nu står det att vi har ett själens ankare, det vill säga våra liv har ett ankare innanför förlåten. Det vill säga vi har en fri passage till Gud. Vi har ett hopp i Kristus Jesus. Och det här hoppet sviker oss inte. Det står så här att det är ett tryggt och säkert själens ankare. Det vill säga kvaliteten på det här ankaret. Det är inte liksom någon plastgrej vi har att göra med. Utan vi har att göra med material som håller genom hela livet. Och du vet, när du befinner dig i båten, i livet, ute på öppet hav och det börjar storma, då kan du slänga ut det där ankaret och veta att det här ankaret, det håller genom stormarna. Det ger oss trygghet när det stormar i livet. Det är också väldigt viktigt att se att det måste finnas en förbindelse mellan båten och ankaret. Och den förbindelsen som vi har till Kristus, det är vår tro. Det är vår förtröstan på Kristus. Det hjälper inte att om du är i en båt och slänger ut ett ankare, att det ankaret då ska hålla båten på samma plats och i tryggt förvar. Det måste finnas en förbindelse. Och vår förbindelse, det är inte till pengar, det är inte till karriären, utan det är framförallt till Kristus. För det är bara han som kan hålla genom livet. Jag vill också avsluta med att säga att ett ankare håller man inte innanför båten. Ett ankare slänger man ut. Och med det vill jag säga att många människor, även jag i vissa tillfällen, jag söker min trygghet i mig själv. I min egen styrka, i mina pengar, i mina relationer. Men jag måste förstå att min trygghet är utanför mig själv. Det är i Kristus Jesus. I mig själv hittar jag inte den glädje som Gud kan ge. I mig själv hittar jag inte den trygghet som Gud kan ge. Och den välsignelse som Gud vill ge mig, den finns inte i mig själv. Den finns hos honom. Så med detta vill jag bara säga att du har ett hopp i Kristus Jesus. Det här hoppet leder dig till en relation med Gud. Och i den relationen med Gud så har du allt du behöver ha. Och jag tror att när du finner Gud, när du finner Kristus Jesus, när han flyttar in i ditt hjärta och du säger ja till honom, det är då sann lycka kommer. Och det vill jag lämna med mig till dig. Gud välsigne dig.